Du ser. Där kommer svar. Ja, oh, lite av nätet där. Bra gjort. Från Kristianbergsten. Väldigt fint mål av Hammes. Ser ut att komma ut med handen långt och trycker in den i bort hörnet och bollet är felplacerad i det. Bra, mycket bra. Andra mål i turneringen. Lite sent också. Lite för ett ögonblick. Ja, det klarade han sig på att de körde ett steg, men det var ju, de trodde inte att det skulle bli mål, helt enkelt. Ja, så fortsätter prata med sekretariatet. Ja. Jag ska inte fan vara stor och sätta sig bredvid där istället. Han kanske slutar sin karriär där på bordet. Ja, det är ju så bra det. Du fattar inte hur bra det där det blir. En till de ligger i splitt och släpar på vänsterbenet. Bra, vi stänger ändå mål. Det är sekunder kvar av den första halvleken. Gör det till, ja visst kan han det. Petron Bergsten gör mål för Sverige. Och det är då till slut 2016. Och ja, bra första halvleken då av Sverige. 21-16 till och med blev det. Nu kommer sista målet upp på tavlan. Så rätt ska vara rätt. Sverige har varit klart bättre. Hoppas att fortsätta stå i den andra halvleken också.